Men jag tänker vi behöver gå vidare till nästa punkt. Så jag, det är ju så här att vi skulle ju aldrig ha klarat det här på Malmö museer om vi inte hade haft K3 och Malmö universitet. Så jag ber Marika Hedemyr komma upp till mig här och lämnar över min mygga till dig. Hej. Tack. Välkommen Marika. Tack. Och jag kommer göra här nu en presentation av K3, Institutionen för konst, kultur och kommunikation, som också är en samarrangör i detta. Nu loggar den ur den skärmen. Och du återkommer imorgon också, eller hur Marika? Ja, så här. Jag pratar så länge här då. Att idag kommer jag presentera K3 och då är jag representant för universitetet. Och imorgon kommer jag prata om mina egna konstnärliga metoder, för jag är koreograf och konstnär som jobbar med mixed reality i offentliga rum, och jag forskar också om det med ett doktorandprojekt på Malmö universitet på just K3. Ska jag dra igång? Går det ut bild till deltagarna? Så ska vi se hur vi kan dyka upp här. Vi får se om jag kommer med i bild också. Nu ser inte jag. Jag har lite teknikfix här på skärmarna. Jag ser dig. Bra. Jag kör igång här så ser vi om jag läser det. Och på K3 så jobbar vi med design, media, kulturproduktion och humaniora. Och det som är vårt sätt att arbeta är att vi kombinerar akademiska och teoretiska perspektiv med konstnärliga perspektiv och praktiskt arbete. Så det är mycket konstnärliga metoder. Sladden ska vara på myggan. Nu ska vi se här. Ja, låter det bra nu? Nu pratar jag, berättar om K3 och vad vi gör där. Nu provar jag att lägga den i fickan och så får ni se om det rör sig. Går det bra nu? Det låter bra. Det låter bra. Jag stoppar den på framsidan här. Yes, vi går vidare. Så vad vi jobbar med, det är utbildning, forskning och samverkan. Och när man är på ett universitet så betyder samverkan att man jobbar med parter som finns utanför universitetet. Det kan vara företag, civilsamhället, som Malmö museer som vi jobbar med här idag och brukar jobba med ganska ofta i olika projekt. Om vi tittar lite på institutionen, hur stor den är och vilka vi är, så har vi ungefär 2000 studenter. Hälften är helårsstudenter. Vi är 125 medarbetare idag och vi har 6 kandidatprogram, 6 masterprogram och 2 program för doktorander, PhDs. Ungefär 60 fristående kurser. Ungefär 35% av våra studenter går en fristående kurs. Och där är någonting som jag tror kan vara intressant för många i det här nätverket om ni skulle vilja fortbilda er inom något. Och lite vad vi brukar säga så här, vi gillar att tänja på gränserna, att blanda discipliner, pröva nytt och utveckla kritiskt tänkande. Att i den här kombinationen mellan görande och bilden här är från ett doktorandprojekt från en kollega till mig för några år sedan. Som blandar konstnärlig forskning och interaktionsdesign. Men för att få lite perspektiv så är vi del av Malmö universitet. Det blev en högskola 1998 och 2018 så blev det ett universitet. Och på universitetet finns 5 fakulteter och vi tillhör då fakulteten för kultur och samhälle. Så för er som inte är inom akademin så har man universitetet, sen har man olika fakulteter och på varje fakultet så har man olika institutioner. Och då är vi institutionen för konst, kultur och kommunikation. Malmö är också den, man kallar den en ung, global och modern stad. 320 000 invånare och pratas väldigt många språk. Och det präglar verkligen de som befinner sig på Malmö universitet och hur vi arbetar. En tredjedel av våra studenter har utländsk bakgrund. Och för 2/3 är man första gångens akademiker. Så det ger en speciell miljö. Så nu ska jag berätta först lite om vad studenterna gör, sen vad vi som forskare gör och sen hur man, eller ni, kan kontakta oss och jobba med K3. Här är en kurs som heter Storytelling Across Media. Det här är en fristående kurs på en termin. Man jobbar både med den teoretisk-analytiska delen och praktiskt skapande. Det är story world som man analyserar, det är creative writing, man har liksom grundläggande filmkunskaper och så vidare. Vilket gör att
man jobbar med det här olika sätt, audio walks, man gör escape rooms och så vidare. Och bilden här är från arbetet med ett escape room som några studenter jobbade med. Den går på engelska, så vi har många internationella studenter. Och nu ser jag mig själv, hur liten jag var. Kan jag bli lite större kanske? Vi har också en kurs, experimentell medieproduktion. Tack. Och där är mycket, där görs väldigt mycket av det som är den immersiva medierna. Det är kreativt arbete, mediekritiskt, konstnärligt, film, ljud, immersiva medier, rumsliga gestaltningar och så vidare. Man jobbar med audio sits, det vill säga att man skapar som en form av immersiv teater, ljudkonstverk, audio-video walks, också mixed reality walks. Det är också en fristående kurs. Så de som går de här kurserna, några går program på universitetet och andra kommer in och tar det liksom som en fortbildning. De kanske är professionella men vill fylla på med lite inspiration. En annan kurs här är rörlig bild och webcasting. Och här ser ni också nu en bild från Micke och Daniel igår när vi höll på att rigga här. För det här är precis en sån situation som studenterna i den här kursen jobbar med. Riktiga live-event. Så det är både praktiska kunskaper och teoretiska kunskaper som handlar om hur man distribuerar, det är strömmande, det är live, sociala medier och så vidare. Så det är också en terminskurs. Ansökan för de här tre kurserna är öppen nu. De går till hösten ifall någon är nyfiken. Och lite exempel då på studentarbeten. Vi har faktiskt haft studenter som gjort väldigt lyckosamma escape rooms. Vi har här nere, kan vi se, har vi en som var ett riktigt rum som man byggde. Och det här är en mix av de här kurserna. Playful interaction, storytelling. En gjorde det som sitt slutprojekt. Här uppe så ser ni några som gjorde nu under pandemin ett digitalt escape room. Det är ett spaceship som har strandat och man måste lösa det interaktivt. Och sen är det också en student som har gjort en metaanalys. Och de har lyckats publicera i akademiska tidskrifter. Och det här är ju då våra studenter som har gjort de här arbetena. De är i verkstäderna och bygger grejer. Och kommer från olika program, olika kurser. Och det gör då att ibland när jag ska prata om de här sakerna så är det lite så här trixigt. Men vilken kurs var det? Ja, då går man något program, man tar en fristående kurs, man jobbar i ett forskningsprojekt. Och det är lite så det ser ut. För att få lite mer koll. Det här är våra kandidat- och masterprogram som vi har. Interaktionsdesign, visuell kommunikation, medie- och kommunikationsvetenskap och så vidare som vi har. Och här har vi en lång lista med fristående kurser. Jag kan låta er titta lite på den listan och se. Men som ni ser, det är foto, radio, performance, serieteckning, utställningsdesign, att illustrera, journalistiska och dokumentära serier, storytelling, digitala medier och så vidare. Så här finns allting som går nu till hösten finns ju öppet för ansökan nu. Och det här är bara ett urval. Vi har många fler kurser men jag tog med dem som känns relevanta för alla er som är med här i nätverket idag. Sen jobbar vi också med forskningsprojekt om och med immersiva medier. Och här bakgrundsbilden är en teckning på ett stort forskningsplattform som gör många olika aktiviteter. Så det gör så att vi som forskar, vi gör projekt, installationer, utställningar som möter en publik, en offentlig publik, men också deltagare. Skriver akademiska artiklar, skriver böcker och medverkar på seminarier och konferenser. En del akademiska, det här som är... Som du sa tidigare, där, en fot i akademin, en i industrin. Det är många med de här omgivande samhället som de flesta av oss jobbar. Och många av dem som är anställda på K3 har en bakgrund inom någon form av konstnärlig praktik eller media. Och sen jobbar med det akademiska också. Så det är en rätt intressant mix. Här kommer lite exempel. Och det här jag tänker ska visa en film, Micke, om det går att köra lite kort. Och det här är Conspiracy Archive, den professor Susan Cosell, ni kan se höger vänster här, som tillsammans med Margaret Sarah Gudmunds dotter har gjort en installation. Det här visades på Dansehallarna i Köpenhamn i höstas och de jobbar med AR som funktion för plattor och smartphones. Vad de utforskar här är hur kan man arkivera det här somatic state som dansarna är i det koreografiska verket och får känslan för det när man upplever. Så när man gör det här som ni ser att det är genomskin. Jag tycker det här är väldigt, väldigt intressant för er som jobbar med AR
hur man då kan liksom få en känsla för det kroppsliga tillståndet som kan känna. Och det känns verkligen när man står med den här plattan med musiken och ljuden och de här flera lagren av liksom genomskinliga gestaltningar, foton och den. Så det är ett exempel. Ett annat exempel är Data Society som är tvärvetenskaplig forskningsplattform. Och här ingår det då många olika projekt. Man kan säga att de tittar på, de tittar på de sociala och kulturella aspekterna av digitalisering, datafiering i vårt samhälle. Och man tittar på till exempel virtuella miljöer för sociala sammanhang. Och här ser ni då en bild från en konferens och en föreläsning som var i Mozilla Hubs. Och då är det Reality Media, en ny bok. Så för er i det här nätverket som håller på länge liksom med de här frågorna så ska ni ha, ha koll på den här boken. Den heter Reality Media. Den är skriven av Maria Engberg som leder det här programmet tillsammans med Jay Balter. Och det är om augmented och virtual reality. Den kommer nu i dagarna från MIT Press. Man tittar också på hur immersiva medier formar vår uppfattning om verkligheten och gör då många samverkansprojekt. Här lite bakom ligger en bild från en utställning som var här i samma byggnad på Malmö museer. Och det är också ett VR-projekt längst ner i hörnet här i Grekland. Så det är också många internationella. De har seminarieserier man kan kolla in. Här är mitt eget forskningsprojekt Mixed Reality in Public Space och jag kommer prata mer om det imorgon. Men kort kan man säga då att jag jobbar med Mixed Reality i offentliga rum för konstsammanhang men också för museisammanhang. Förra nätverksträffen pratade jag om det jag gjorde för Mölndals stadsmuseum. Och det är ju då ett exempel på hur det är professionella konstnärliga verk som möter en publik men forskningen är. Så nu skriver jag har ett år kvar, nu ska jag skriva den här avhandlingen och sen hoppas jag tillbaka och göra nya uppdrag på olika ställen. Här har vi, ska vi se om jag går ur bild lite. Här har vi litteraturvetenskap genom live. Vi har två forskare, Petra Ragnarstam och Sara Bjärstorp. De forskar om live, men live är väldigt lite akademisk forskning om. För man måste ju vara med för att kunna säga något. Så de är med på de här liven som deltagare och så skriver de det. De tittar på hur använder man kroppen, hur använder man narrativ, hur gestaltar man, hur kommunicerar man, hur använder man sociala medier. Så det här är någonting som pågår superintressant och väldigt ovanligt för att vara inom akademin. Men jag skulle nog säga att det här är ju en live immersiv grej som man kan göra. Vi har också Participatory Digital Ethnography Using 360 Video. Här har vi Joshka Wessels. Hon är filmskapare, dokumentärfilmare och också gjort väldigt mycket 360-film, VR-upplevelser och så vidare. Här använder hon 360-kameran i ett forskningsprojekt där man intervjuar flyktingar från Syrien som finns bland annat i Sverige. Med att låta dem gestalta sin vardag, berätta om sin vardag och sen också att se hur vardagen ser ut. Så här använder man ju då 360-media, immersiva media, men för ett etnografiskt perspektiv. Så jag tycker det är intressant och hur Joshka då som är konstnär och filmproducent kan gå in och jobba där med det här gränslandet. Så det är också ett typiskt exempel. Sista forskningsprojektet som jag ska prata om idag, Close Contact, som har drivits av Temi Odumosu. Hon är curator inom konst och forskare. Det här heter Close Contact, Touching Colonial Histories and Sensitive Memories in Mixed Media. Det här handlar om mycket Danmarks koloniala historier. Hon jobbar med arkiv, så för alla er som jobbar med arkiv så är det här väldigt intressant att titta på. Här är en bild från Finding Alberta som är en flicka som tillsammans med pojke från Västindien kom eller togs till Danmark kan man väl säga. När hon bara var 5 år gammal. Så det är en AR-promenad genom Köpenhamn där man då följer. Och det är just touching, alltså man har sin smartphone, man rör de här fotorna och så vidare. Men det är ju också väldigt sensitiv information och också problematiskt. Om ni har följt nu diskussionen om bysten i Danmark så har de ett komplex relation till sin koloniala historia. Och så lite, var befinner vi oss då när vi är på Malmö universitet? Om jag skulle promenera, här har vi orkanen, här har vi bibliotek och verkstäder. Och härifrån där jag står nu i domen så är det bara 12 minuters promenad skulle jag säga. Eller kanske en kvart om jag går långsamt så befinner jag mig där. Vi är ganska nära vattnet. Vi har också ytterligare en byggnad som kallas Niagara med en fantastisk takterrass. Så kommer ni hälsa på oss så ska vi ta er dit. Här sitter K3 i den här byggnaden.
Bron brukar vi ta med, för vi ligger faktiskt alldeles bredvid Köpenhamn. Så det är på något sätt del av vår byggnad och infrastruktur. Väldigt många av de som jobbar hos oss bor i Köpenhamn eller i Malmö, och vi har stor del internationella forskare och medarbetare som rör sig i den här regionen. Lite trixigt nu med corona, men vi hoppas att vi vänder. På samma sätt som många andra så kunde vi ju inte bjuda in studenter, så vi gjorde en rundvandring i våra lokaler som var en virtual open house. Där vi använde 360, och här var Joska som jag berättade om, som har stor erfarenhet. Så det är intressant då hur våra forskare och konstnärer som jobbar här nu jobbade plötsligt med kommunikationsavdelningen för att ta fram den här som riktar sig till internationella masterstudenter. Och här ser ni några bilder från detta. Man kunde klicka, så fick man intervjuer med olika personer som berättade om de olika programmen, och man kunde titta runt, ni vet, som man kan göra i en 360-film där man kan kika runt. Här lite bilder. Jag duckar lite. Här ser ni våra verkstäder i orkanen. Design, måleri, 3D-print, laser, träverkstad som vi har. Vi har också andra former av studios. Här har vi green, vi har fotostudio, printstudio, en full komplett tv-studio. Och här en liten bild från när vi arrangerade en helt studentledd konferens förra året, där vi då hade studenter som skötte hela sändningen i tv-studion, och alla, vi hade 60 studenter som stod för innehållet på den här konferensen. Så det är jättekul, ett sånt här samarbete då som vi kan göra mellan olika kurser, så att det är studenterna som gör allting, typiskt skarpt läge. Så här kommer då frågan, hur kan du samarbeta med våra studenter eller oss som forskare? En grej är att ni kan bli samverkanspart i ett forskningsprojekt. Det är alltid så att vi söker samverkansparter. Det kan vara museum, en organisation. Det kan vara projekt som vill ha forskare med och så vidare. Och då ska man veta då att många av våra forskare är också väldigt duktiga på hantverket. Man kan göra en case study. Det kan vara studenter som behöver för sitt examensarbete. Men det kan också vara ett forskningsprojekt som behöver en case study och göra en liten mindre studie. Hos er till exempel. Är ni sugna på fortbildning? Man kan söka till ett program eller man kan gå en sån här fristående kurs. Ansökan är öppen nu för hösten. Och man kan också ta emot en praktikant. Under sista året så har studenterna en hel termin valbara kurser. En av dem är en praktikkurs som faktiskt jag är kontaktperson för. Där har vi många av de här KTH-studenterna som är jätteduktiga och ofta gör. Så söker ni praktikant de höstterminen, kolla in det på praktik på K3. Praktikkursen är 30 poäng totalt. En hel termin. Och sen kan man också delta i våra forskningsseminarier. Vi har K3 Research Seminars. Om ni googlar det, allt jag har nämnt kan ni googla på vår hemsida. Och idag är det på Zoom, så ni kan sitta var som helst och ta del av det här. Data Society har också många seminarier. Det är också digitalt, så då kan man också, det är öppet och kostnadsfritt. Så då kan man se lite om det är ett ämne man tycker är intressant. Och det är ju då ett akademiskt sammanhang som finns där. Hur lång är den här praktikkursen? Kom en fråga här. Ja, den är en termin lång. Och den är för de som går ett program på K3. Så vi har 6 olika program, kandidatprogram. Och den praktikkursen är. Så det är en termin. Så de jobbar 80% på praktikplatsen. Jobbar 20% med egna självstudieuppgifter och reflektion. De börjar i augusti när terminen startar. September och slutar i januari. Så här hittar ni. Här är en bild när de sitter och jobbar med lera. Det är inte så immersivt kanske, men det är härligt att få jobba med händerna. Längst ner ser ni min mailadress och på mau.se. Då kan ni söka de namnen och de projekten jag har nämnt. Så här var en liksom raketpresentation lite om vad vi gör kopplat mer till immersiva medier. Och med det så vill jag lämna de sista minuterna här, om vi har en liten minut, om det är några frågor eller funderingar från er i publiken. Hur ser det ut i chatten, Erik? Har vi fått in något? Nej, det var just den frågan jag nämnde precis här, men är det någon som har något så ställ det bara eller skriv i chatten. Jag kan väl säga, för min egen del, så otroligt spännande. Man vill ju liksom gå tillbaka till skolbänken och
ansöka till massor med kurser och så. Och det kan man faktiskt göra. Alltså, man ska inte glömma det. Även om vi som är mogna har hållit på med det här jättelänge. Det är ju guld att liksom komma in, få möta. Så. Och de lärarna som vi har, de har ju också en fot i akademin. Så vi har liksom Martin Hennel, han vinner ju priser. Han gör ljud på internationella långfilmer och är liksom en superetablerad person. Han är inne och undervisar på de här kurserna och många andra. Så vi har liksom väldigt spännande forskare som också är lärare. Man får ju liksom tankar till Ars Electronica och liknande med det kluster som blir i Malmö nu med spännande utbildningar och med domen. Och så. Hur ser du på hur domen kan, hur kan det se ut i framtiden för er och Malmö museer? Men jag tänker att det är jätteintressant. För vad jag tycker är kul, men det är liksom min personliga hållning, att domen är ju liksom ett fysiskt rum som jag tycker är intressant. Nu håller vi på att utforska väldigt mycket. Hur kan vi ha konferenser i Mozilla Hub? Så det är ju en virtuell dom och rum som vi kliver in i. Liksom. Medan här är det ju frågan då om hur vi kan göra. Så det tänker jag att det här kan vi göra. För det handlar om att fylla med innehåll. Och det är också något som jag kan nämna. Att ibland är liksom de som jobbar med tekniken och de som jobbar med innehåll och storytelling lite isär. Men jag tycker att på K3 så har man en ganska god kombination av det här. Och det tycker jag är intressant. Så då, vi kommer ju fortsätta att jobba med Malmö museer. Det har vi gjort i många, många år. Både studenter och forskare. Och det här blir liksom ytterligare ett sätt. Mm. Supertack Marika. Jag tänker att du kommer tillbaka imorgon och jag hoppas att du kan vara med i diskussionerna i Wonder eftermiddag också. Absolut, det gör jag. Man kan ställa frågor direkt och så.